I ett slutspel kan det bli sent. Man vet liksom inte när matchen tar slut. Men det är inga problem. Vår obemannade matbutik ICA To Go har öppet dygnet runt. Välkommen, önskar Christer med personal. Våren 2023 är här, nu kör vi. Välkomna till Slutspelsmagasinet. Blir det bra det där eller? Ja, det blir bra tror jag. Jag håller på att polera upp vapnen nu så det blir i ordning för fredagen. Vad säger du om pingisen? Ja, men det är bra klass. Nu är det ju Danne som är på kungasidan så det är bra. Han är ofta där. Ja, man är en av de bästa där så han gör det grymt bra. Säker vet du. Ja, han är säker. Om man ska få ut den så gäller det att få nät in eller en kantböll. Men nät in eller kantböll, nu är det ju ändå snart fredag. Hur känns det där att få gå in här inför utsålda arena? Nej, men det ska bli grymt kul. Det är ju de här matcherna man vill spela, speciellt mot Frölunda. Det blir alltid extra tändvätska på de matcherna, så det ska bli grymt kul. Men det är just att det blir Frölunda då. Ger det en extra touch till den här kvarten, tycker du? Ja, men såklart det blir. Det blir för fansa och alla. Det är något speciellt när vi möts. Så grymt kul att det blir Frölunda. Det kommer vara jämna och griniga matcher och riktigt roligt att se på, skulle jag tro. Just det här minnesbilden den har sen slutspelet i fjol med trycket där ute. Är det något som susar genom huvudet att om det blir så igen? Ja, men absolut. Man fick ju mer smak förra året. Det var ju nog det roligaste man har gjort. Så det kommer bli grymt kul att det drar igång nu på fredag. Det gäller att han sköt så här på andra sidan här då? Ja, han har precis åkt ut från pingisen. En liten skräll, men han brukar vara med i toppen där. Så någonting måste ha hänt på vägen. Vad hände på vägen? Fel låt kom igång. Jag blev lite psykad faktiskt. Ja, det är viktigt det där. Och psyka? Ja, låt. Nu kom det Sven Ingvars. De mår ju inte dåligt liksom. Ja, det var under 100%. Vilka är bäst på detta? Jag måste väl säga min största broder Lillis. Han är fin. Även på pingis alltså. Ja, vet du varför? Nej. Han har genom många tider spenderat, de säger 10 000 timmar, men jag tror han har spenderat 100 000 timmar på bollsport genom karriären. Han har inte gjort så mycket annat alltså. Nej. Och det kan ha gjort att fysen lackat efter ibland. Men så måste man göra för man ska få bolltalang. Nu snackar vi Munke, han har koll på grejer. Vad gör du? Bakar. Bakar lite sulor faktiskt. Så. Kan man inte baka kakor får man baka sulor. Snart fredag, vad tror du om det här? Att det ska bli roligt. Att det är sinnessjukt att det är 15 år sedan.
det kan man faktiskt inte fatta. Jag tror det var i fjol vi tittade på det, för det kunde väl ha blivit... Nej, det kunde inte. Ja, skitsamma. Det är helt sinnessjukt att det är. För jag är så gammal så jag har skrivit slutspelsserier med Färjestad och Frölunda. Och har ju liksom samma minnen som alla andra av att Färjestad och Frölunda är allt speciellt. Färjestad och Frölunda är slutspel ännu mer speciellt. Och så har det gått 15 år. Så ja, vi får väl se. Bra att slippa Frölunda Borg igen, så kan jag säga. Resultatmässigt då? Det blir en tuff serie eller vad? Vem tror du tar hem den? Jag hoppas lite kanske... Med just det här att det har gått så himla lång tid, så hoppas jag på en klassiker. Så jag hoppas på 7 matcher. Det hade varit roligt att få en 7:e avgörande och få det här liksom fram och tillbaka till Karlstad och hela alla känslor och så. Så vi säger 7 matcher och Färjestad tar i 7:e på lite mer spets. Och framförallt så tror jag att Frölundas dalar som de har haft under säsongen, där de inte har haft samma höga lägstanivå, det kommer att fälla avgörande till sist. Slutspel drar igång på fredag. För er har det väl dragit igång redan, Solveig, NVT. Hur kommer ni att bevaka det här? Vi kommer att hårdbevaka det här. Vi är ju här typ hela tiden. Jag sa det här i ett... Det känns aldrig som att vi går hem. Vi är här jämt. Finns det något att skriva om alltid då? Ja, det gör det. Det gör det verkligen. Vi live-rapporterar ju träningar. Vi är på alla matcher. Vi gör också en hel del kringgrejer just nu som vi kommer att pumpa ut här de kommande dagarna. Så det här är högsäsong även för er? Ja, det är det. Det här är den bästa tiden på året. Det är ju... Jag klev in i slutspelsbubblan när vi satte oss i bilen på vägen från Göteborg. Det var... Jag bara gick in så här. Nu är jag i den. Göteborg, ja. Hur kommer det påverka er bevakning? Blir det hemma borta också, eller? Ja, vi kommer vara överallt. Jag är väldigt glad att det blev Göteborg, kan jag väl säga. Jag har inget emot Oskarshamn och Timrå. Det är inte det jag säger, men det var... På så många sätt kul att det blev just Frölunda för Färjestad. Och du som har bevakat oss under året, vad är dina känslor inför slutspelet? Blir det långt eller blir det kort eller hur blir det? Jag önskar mig 7 matcher här nu då i kvartsfinalserien och det är bara av egoistiska skäl, för att jag tycker det här ska bli så himla himla roligt. Jag tror det kan gå väldigt bra. Jag är väldigt känd för också att tippa helt fel, så att vi får väl se då. Men... Ja, blir man 3 med tanke på det skadeläget som man ändå har haft och kan vinna matcher på det sättet man har gjort, så tror jag att det kan gå bra. Ja, nu är det 2 dagar kvar innan det smäller till här inne. Hur känner du? Men bra, tycker jag. Vi hade en bra träning, bra fart, bra intensitet. Vi börjar få tillbaka lite spelare, så att det känns som ett bra ställe fysiskt och mentalt också. Så att vi ser fram emot fredag. Det är 2 olika lag såklart, men har du några jämförbara känslor med hur det kändes i fjol mot nu? Jag vet inte, jag kommer inte knappt ihåg, på att säga. Det var ju länge sedan, men nej, men man ser väl alltid fram emot när säsongen liksom på något sätt sätts på sin spets och det ska dra ihop sig ordentligt. Och i fjol var det Skellefteå vid det här laget och nu är det Frölunda, så att det är ju 2 tuffa konkurrenter oavsett, så att känslan är väl ändå snarlikt just där, att man ser fram emot att det allvaret börjar på riktigt. Skillnaden är väl ändå att vi har inte jagat fullt så mycket för att nå en topp 6 som vi gjorde i fjol. Har det påverkat någonting i upplägg på allt det? Det skulle ju kanske kunna gjort om vi var lite mer skadefria. Nu känns det som med alla skador som har varit, så har vi fått pussla varje dag. Och de som har varit friska, hyfsat friska, har spelat liksom. Så att det har väl inte varit någon större skillnad så på grund av det. Men vi känner oss redo. Som sagt, vi har läkt ihop det här sista veckorna, så att vi ser fram emot slutspelet. Och det måste väl kännas ruskigt inspirerande att se att folk börjar komma tillbaka nu istället för tvärsom. Ja, men så är det ju. Vi har haft lite otur och det ingår i spelet och det är bara att gilla läget. Och det tycker jag att vi har gjort på ett fantastiskt sätt. Och laget har liksom bitit ihop många gånger under säsongen. Och många har spelat stora minuter för oss, så att vi hoppas att vi får igen det i slutspelet med. Och känner oss som sagt redo inför fredag. Hur ser planerna ut då, fram till nedsläpp fredag? Vad händer? Det blir väl lite nya videomöten imorgon och så blir det ordentlig träning snarlikt som idag. Och sen matchdag är ju som vanligt med lite matchmöten och lite is för de som känner för det. Och lunch och vila lite. Och sen hoppas vi på ett fullsatt Löfbergs och grymma fans som hjälper oss fram. Det är hårt, det är gött. Jo då, här är det fortfarande öppet.